på et eller andet stort. Hun var sjældig igen. Læg det trøden af Hedegaard 3 til venstre på. Det er Hedegaard 3 plus. Hedegaard 3 plus. Venstre 350. Hedegaard 5 over trøden 200. Höger 3 till vänster 2 plus öppna 80. Trön 50 till höger 5 60. Höger 5 minus till vänster 4 över trön 50. Ja. Höger 3 plus. Höger 3 igen. Höger 3 minus förbi vägskäl 80. Tvärhundra vänster vägskäl. Tvärhundra vänster vägskäl här. Till höger 3 plus. Höger 3 plus till vänster 3 minus under krön. Till vänster 4 plus. Höger 3 plus. Vänster 3 minus av en lång krön. Krön i höger 5 minus. 80. Vänster 4 till varning. Höger 2 plus den innan. Träd utåt till vänster 5 50. Lyft i vänster 4 minus. Ja. Öppnar till krön till krön. Vänster 4 minus. Ja. Krön i vänster 4 plus. Till krön i höger 4. Krön höger för här, 100. Vänster 3 plus 80. Höger 5 minus över lång krön. Ner till dubbelvarning. Öppen vänster etta, dig utåt. Avduckning. Öppen vänster etta, dig utåt. Höger 5 lång, styr på 2 plus. Vänster 3 minus, halvlång. Höger 2 plus halvlång 40. Varning höger 2 över krön. Till höger 5 över krön nummer 4 minus. Till vänster 3 över krön. Vänster 2 plus öppnar. Vänta lite här. Ja, vänster 3 över krön. Till vänster 2 plus öppnar halvlång. Förbi vägskäl 80. Höger 5 minus. Höger 5 minus 60. Ja. Höger 5 över krön till vänster 2 plus öppna över krönet 80. Krön i höger 2 plus ny på minus. Ner till varningsdel du ser höger 2 plus. Ej vänster 2. Vänster 2 som öppnar. Krön till sen höger 2 plus. Sen höger 2 plus. Vänster 2 halvlång förbi vägskäl 100. Vänster 2 halvlång förbi vägskäl 100. Höger 3 minus, vänster 6 över krön. Vänster 3 plus halvlång 80. Nu vet jag inte var vi är. Nej, du håller förbi vägskäl. Höger 3 minus här. Ja, det är det. Vänster 6 över krön. Till vänster 3 plus över litet krön 80. Ja. Vänster 2 sten innan. Öppnar över litet krön till höger 2 minus. Sten innan. Vänster 2 sten innan här. Höger 2. Sten innan halvlång. Vänster 6 över litet krön. Till mål i vänster 3. Över krön, håll in, håll in. Hora, vänster 4 minus. Det var. Satsar med de vinkarna i regnen. Ja, visst.